Tillbaks igen. Här är min 100 grams vikt. Den hänger svävande där. Den dras med en tyngdkraft. Och kommer då titta på dynamometern här. Ska försöka få in skärpan också. Så visar den newton på den här sidan. Och den visar en newton. Så tyngdkraften här i Sverige på 100 gram är en newton. Okej, och det ser jag genom att den här gråa bluppen där i, som knappt syns, den ja. Den är på en newton. Nu är den inte 100% kalibrerad där, den är nästan en newton. Okej, vi ska testa vad som händer om jag lägger den här först i etanol. Så jag pausar här och så droppar jag ner den i etanol. Tillbaks igen. Och nu ser ni att min vikt hänger fritt i etanol, den nuddar inte botten. Och det är ju etanolens lyftkraft, alltså hur mycket vätskan trycker tillbaka vi ska titta på. Så vi går upp till dynamometern igen. Zoomar in. Försöker få lite skarpt. Där. Ja. Lite mer än 0,9 newton. Varje streck där är 0,02 newton blir det, va? Så jag skulle tippa att den ligger precis mellan 0,90 newton och 0,92 newton. Så jag skulle säga att den här visar nu 0,91 newton i etanol. 0,91 newton. Och det är vad tyngden dras mot jorden minus vätskans lyftkraft. För vätskans lyftkraft, normalt sett, vi tittade ju tidigare, så var ju det här 1 newton. Men vätskan trycker upp vikten så att den nu visar 0,91 och då är alltså lyftkraften, man subtraherar tyngden minus den minskade tyngden här. Så det blir 0,09 newton som etanolen lyfter upp vikten i vätskan med. Okej, vi byter vätska. Testa nu saltvatten. Så i etanol är lyftkraften, vad sa jag nu, 0,09 newton. Så det var inte så mycket. Tillbaks igen. Där står det salt. Vi har saltvatten. Okänd salthalt, men det är salt. Och nu går vi upp och tittar på dynamometern. Och den är, visar en betydligt mindre tyngdkraft än för etanol. För etanol var det ju 0,91 på sidan där. Och nu är den 0,88 skulle jag säga. Så våran vikt, 100 grams vikt, väger 0,88 newton. Eller dras med tyngdkraften 0,88 newton i saltvatten. Det betyder att vätskans lyftkraft är, jag skriver upp här, 0,88 newton i saltvatten. 1 minus 0,88. 0,12. Så i saltvatten så är det 0,12 newton lyftkraft. Och i etanol var det 0,09. Då har vi sista vätskan kvar. Och det är vanligt kranvatten. Tillbaks igen. Ni ser att vikten hänger fritt i vanligt kranvatten. Ni ser också att vattenytan där har pressats upp lite grann från 200. Det syns tydligt här. Och det kommer ju in på nästa grej som vi ska titta på, Archimedes princip. Men nu ska vi titta på vätskans lyftkraft. Alltså vad visar dynamometern när den hänger i vanligt kranvatten. I luft så är det ju en newton. Men här, ja det var ganska nära saltvattnet, visar den nu 0,9 newton. 0,9 newton. Och då blir lyftkraften 0,1 newton. Så att, för att sammanfatta det här.